Hej och välkomna till dagens kompaniet där vi inte bara kommer ge er svar på hur du får bättre tv- och internetupplevelser. Vi kommer också blicka framåt och försöka förutspå vilka frågor du kommer vilja ha svar på i framtiden. Och mina spådamer tänkte jag säga i panelen som ska hjälpa mig med det här är nästan i vanlig ordning Martin, Ola och Linda. Välkomna. Tack. Hörrni, det är nytt år på gång och nya tag. Vilka nyårslöften kommer ni stå för till 2013? Inget tror jag faktiskt. Jag får väl försöka en sån omvänd psykologi. Inte träna, så sen det funkar. Ja, just det, lura dig själv så att säga. Du då, Linda? Ja, jag ska väl försöka ha någon mer kontinuitet i min träning. Som varje år då. Men vi provar det i år igen. Ja, vi kommer få se, vi får se på facit om ett år ungefär kan man säga då. Men om vi håller oss till här och nu ska vi svara på lite tittar-mail som vi har fått. Det första lyder så här. Kan jag ansluta min surfplatta och mobiltelefon till den trådlösa funktionen på modemet? Det måste vara en ganska vanlig fråga nu för tiden. Mm. Visst är det så. Och självklart är det enkla svaret. Visst kan du göra det. Vi ser att fler och fler vill koppla upp mer och mer saker. Det kan vara mobiltelefoner, surfplattor, tv-spel och liknande på både med sladd och trådlöst till modemet. Det går alldeles utmärkt. Jag gjorde ju faktiskt ett test hemma nyligen för att jag jobbar lite grann med att utbilda i det. Och då gjorde jag liksom en kalkyl hemma för att se ungefär hur många det var. Ja. Det var ganska svårt faktiskt. Jag var tvungen att skriva upp på en tavla och bara se hur många saker det var. Jag tror jag kom upp till 13 eller 14 saker. 13-14 saker som är anslutna till trådlösa nätverk? Två stycken nördar hemma, då går det illa. Liksom. Men, alltså, men då, ja, precis. Du måste väl ändå vara extrem? Så mycket har väl inte folk? Nej, jag tror inte Martin är representativ för helheten. Det tror jag, inte. Jag tror du skulle bli förvånad om du faktiskt räknar där hemma och ser hur många trådlösa saker. Men vad är det för grejer då? Liksom? Paddor, mobiltelefoner, spelkonsoler. Ja. Om man är familj så bor man några stycken i hushållet, så liksom man kanske har varsin mobiltelefon, någon surfplatta, det, då blir det. Men kan man koppla upp, som du säger, spelkontroller, kan vara Xbox och PlayStation och allt vad det heter, liksom, kan man koppla upp sånt mot trådlöst också? Eller måste man ha någon... Ja, i de flesta fall kan du det. Okay. Det är så vi har gjort mycket. Vi har ändå ganska mycket utrymme nu. Det blir jobbigt att ha sladdar precis överallt. Mm. Men det måste ju ge ganska liksom, effekter på hur snabb uppkopplingen blir om man har så många olika. Då ska alltid dela. Ska allting användas samtidigt så blir det ju givetvis så att hastigheterna kan gå ner lite. Och sen ska man tänka liksom, allting som funkar att koppla in med sladd kanske man ska fundera på, okej, är det bättre att koppla in den här med sladd också? Sladden är inte i vägen eller liknande för att just få en stabil uppkoppling. Men det korta svaret är ja i alla fall, kan man säga. Ja. En annan fråga är så här, jag har digital tv via en modul. Ibland hittar jag inte de kanaler som jag vet att jag har. Varför är det så? Ja, det kan ju bero... Modul är ju en sån man stoppar in i tvn. Ja, precis, direkt, direkt i tvn. Det kan ju bero på lite olika saker, men det den här personen kan börja med att göra, tycker jag, det är att göra en kanalsökning. Och hittar man fortfarande inte alla de kanaler man ska ha, då tycker jag faktiskt att man ska ringa till kundservice och få hjälp och guida sig för att utesluta vad det kan vara för fel då. Hur vanligt är det här? Ja, det förekommer definitivt. Men känner man en osäkerhet så tycker jag det är bättre att kontakta oss och får vi hjälpa till. Kan det hjälpa att ta ut modulen och kort och stoppa in i tvn? Ja, absolut. Man kan alltid prova att starta om och sätta i och börja om och så. Ganska enkelt. Det är vanligaste supportgrejen. Man börjar med att dra ut och men av. Fast det hjälper väldigt många gånger, så man ska inte underskatta det, skulle jag säga. Ja, det finns en anledning till att det är första frågan vart man ringer på support. Så är det. Det kan bli lite skämtsamt ibland. Det kan nästan göra som vi skämtar när vi säger att vi ska be folk starta om och testa om och sånt. Men det löser väldigt många. Ja, och det är specifika anledningar vi gör det också. Nästa fråga lyder så här. Mina HD-kanaler flimrar bara. Vad är det för fel? Jag har digital-tv via modul direkt in i tvn. Flimra? Ja, det står så. Ja. Mina HD-kanaler flimrar bara. Vad är det för fel? Ganska intressant just för att det är en ganska vag beskrivning för oss som jobbar med det. Vad är flimra? Det behöver inte alls vara samma sak för dig som det är för mig. Jag tror det är ett ganska typiskt fall på någon som ringer till oss och undrar, hej, jag kan inte se på tv. Och då undrar vi lite, okej. Okay. Det måste ju vara så alltså en lång felsökning. Eller vad precis, då måste vi ju göra en felsökning. Vi får göra någon slags logisk uteslutningsmetod. I princip leker vi ju 20 frågor med kunden. Och jag tror ni märker säkert det också om ni ringer till oss, att vi har en tendens att ställa ja- och nej-frågor till kunderna. Där vi försöker, har du testat detta? Kan du göra detta? Istället för att ställa så här öppna frågor. För ord som flimra kan betyda väldigt mycket för oss rent tekniskt. Hur svårt är det att prata samma språk när man ska ge support sådär?
Ja. Nej, men just liksom att man har kunder som kanske inte har speciellt hög teknisk kunskap, vilket liksom full respekt för det, men man måste ibland liksom förenkla väldigt mycket. Och som Linda sa direkt, att det kan vara i många lägen att testa och kolla om du har satt i sladden. Mm. För det är, många lägen kan vara så pass enkelt. Det har inte att göra med om det är enkelt eller svårt. Det är snarare att göra med att man måste vara lite bildlig och tydlig. För att över telefon så kan det lätt information försvinna. Men sen påverkar också. Är man ung, är man gammal? Kommer man från ett annat land? Mm. Hur beskriver kunden? Hur duktig är vi på att ställa frågorna till kunden? Och allt det här sammantaget. Men så den här frågan är lite svår att svara på. Man kanske får förtydliga den lite grann. Du som mejlade den här får kanske mejla in till oss igen. Någon form av bildstörning är det. Ja, det låter signalrelaterat, men det är lite, den är lite för smal för att man ska kunna... Börja där. Hörrni, vi ska titta på något som kan komma och bli frågor för er att hantera i framtiden. En kille som heter Gary Shapiro, en gigant inom elektronikbranschen, var i Sverige nyligen och vi fick en pratstund med honom. So the Consumer Electronics Association is a non-profit trade association, an NGO, a non-governmental entity that represents the interests of some 2,000 technology companies in the United States. We're best known for owning and producing the International CES, the world's largest innovation event held each January in Las Vegas. Innovation is changing our lives and it keeps getting better in so many different ways. In the automobile space, it's about moving technology to the car. It used to be about how fast a car went. Now it's what kind of technology can help you, entertain you, and inform you. And we're heading, of course, to the driverless car. And we're heading to electric vehicles. We have a separate portion of the show just focused on electric vehicles. We many new things introduced in the automobile. In the wireless space, we're getting quicker, faster, more connected. And of course, in so many other areas, whether it be health or education, or entertainment. We're creating products and applications which are making the world smaller and making anyone in the world have access to what even the wealthiest people in the world could not get just a few years ago. Ultra HD is the next generation. It is 4 times the resolution of existing HD TV. It has certain technical parameters that the industry has agreed upon. We will see many different products introduced in Las Vegas at the 2013 International CES. And we expect the world to adopt this in a rather quick way in the next several years. The biggest change in television is the fact that it's gotten thinner and lighter, and it's just like a painting or a wall hanging. And as prices have gone down on these existing high-definition television sets, more and more consumers worldwide are enjoying them. And how well are the producers adapting to these all-new formats? How well are they adapting to the new technology? That will take time. I mean, the fact is that the motion picture community has been slow for every technology. So even with home theater, high definition television, and others, they lag a little bit behind. Well, what you'll see with Ultra HD is every Ultra HD set will have 3D capability. Same now, every good TV set sold has 3D as a feature. It's not a separate technology in itself which sells a television set the way high definition is or Ultra HD will be. 3D today is part of the connected TV package where you're connected to the internet, you have great resolution, and for appropriate viewing, not for news, not for documentaries, not for many programming is 3D appropriate. 3D is appropriate for certain sports and movies that are appropriate. So it's 3D is a wonderful feature and a lot of people enjoy it in the movie theater and at home. But it is not the reason that people are going out to buy a TV set. You know, the beauty of the International CES is there's some 20,000 new products introduced. There's new categories of products introduced. And I always believe in my heart that somebody with an idea, an entrepreneur, is going to introduce something which will change the way business is done. People from Bill Gates to Craig Barrett of Intel and others have shown me that trade shows have been so important to the growth and success of their company because it allowed them as tiny companies to be exposed worldwide to tens of thousands of investors and retailers and press and partners. So that's something that these new companies, which dominate our show, we have 3,000 companies, but 80% of them are new businesses. So I'm always looking forward to literally the hundreds of things I see from new businesses that are introducing things at CES. And I'm always surprised by great ideas that entrepreneurs have. We'll be right back.
Det är 50 Cent som dansar förbi där precis på slutet, tror jag. Justin Bieber också. Ja, någon med. Det var många kändis i alla fall. Gary Shapiro var det vi hörde prata, som är alltså, kommer från branschorganisationen CEA, som anordnar världens största teknikmässa i Las Vegas varje år. Han var på lite Sverige-turné här. Och vi fick höra honom prata om framtiden. Vad tror ni om det? Förarlösa bilar till exempel? När man sitter och tittar på tv istället? Det där vill komma. Google hur du på mycket med den där, med just förarlösa bilar. Och det är... Det är väl bra. Om man nu vill köra bil kan man ju fokusera på när det är roligt att köra bil, och den tråkiga körningen kan ju någon annan göra. Så det här med att prata mobil medan man kör bil blir inte lika farligt längre kanske? Bilen så själv. Inte. Nej, men du vill köra bilen själv, du vill ha växelspaken, du vill alltihopa, du tappar känslan. Ja, men du som jag, du är lite mer old school, man vill köra. Precis. Lite. Men måste man göra det? Måste man pendla varje dag också? Då? Ja, men... För de som inte kör kan väl få sitta och titta kanske lite. Ja, så kan det. Hur som helst, han pratade om en sak som jag tycker var väldigt intressant där, Ultra HD. Känner ni till det sen förut? Ja, absolut. Ja. Brukar det kallas för 4K också. Alltså det är ju nästa steg från HD som vi pratar om idag, alltså ännu högre upplösning. 16 gånger fler pixlar mot nuvarande HD-format som vi har då. Men alltså HD är ju fruktansvärt skarpt. Hur mycket skarpare behöver bilden bli, eller handlar det mer om att den ska kunna bli större, eller vad? Varför vill man ha det här? Både och faktiskt. I och med att de får så mycket mer pixlar så kommer det i förlängningen också kunna göras ännu större och bredare upplevelser. Men i grund och botten handlar det om att skapa en mer detaljrik och mer... Alltså att inte känna som att titta på en bild, utan att man bara kan leva på upplevelsen. Liksom. Mm. Så det kräver mycket bandbredd att kunna leverera det här. Så det tror jag man kanske stöter på lite patrull på och lär ta lite tid. Mm. Ja, vi pratar ju fortfarande om vanlig HD. Precis som man säger här, att det handlar också om att materialet i sig måste ju vara i HD. Och där ser vi fortfarande att mycket tv finns inte i HD än. Så det tar kvar tills vi kommer till Ultra HD. Varför är det så att det är mycket tv som inte finns i HD än? Nej, men en hel del som vi tittar på fortfarande är sånt som vi spelat in tidigare. Liksom äldre serier och repriser och liknande som fortfarande håller väldigt bra. Och sen så är det lite dyrare, lite mer avancerat att spela in HD. Men visst, det kommer mycket mer. Det är klart det gör det. Men när kommer Ultra HD härnäst? Man tänker folk köper tv-apparater idag och säger nu har jag köpt en HD. Och så är den obsolet om några år. Eller när tror ni det här kommer till Sverige? Jag skulle tro 5-6 år, tror jag, innan. Jag tror nu kommer gå snabbare. Jag tror vi generellt sett förväntas att teknikstegen kommer snabbare och snabbare och snabbare och snabbare. Sen är ju frågan om det finns ett intresse hos konsumenten också någonstans. Liksom, behöver man det här? Vill det kommer alltid finnas några som vill ha det. Finns det rätt prisklass, finns det rätt upplevelse, rätt filmer, så kommer konsumenterna att intressera det. Men det är intressant att se. Men Linda, du pratade om det här med bandbredd också. Gary Shapiro snackade om att det kommer bli ännu snabbare bredband. Och sådär. Blir inte det väldigt dyrt att bygga ut det här? Vi hade en stor bredbandsutveckling i Sverige under de senaste 10-15 åren eller vad det nu är. Och så finns det på plats. Blir det inte väldigt dyrt att bygga ut ett ännu bredare och ännu större eller snabbare nät? Liksom? Hur funkar det där? Ja, nej, men det är ju så att liksom den infrastrukturen som finns, alltså i Sverige finns det väldigt bra bredband i grunden, när man brukar prata om liksom svartfiber eller stamfiber och liknande, som vi på Comhem använder, som flera andra liksom aktörer också använder sig av. Och det där finns det väldigt mycket mer kapacitet och trycka ut ur, så att säga. Och liksom, redan idag vi levererar 200 megabit till väldigt många kunder och kanske inte precis alla som behöver det idag, men bara en sån sak är ganska framtidssäkert. Mm. Men det går att trycka upp det här ganska mycket mer om det skulle behövas. Ja, framtiden kommer få visa vilka apparater vi kollar på tv och sånt i framtiden. Men jag törs nog säga att nästa avsnitt av Kompaniet, det ser ni på samma teknik som ni använder nu. Glöm inte att ni kan mejla till kompaniet@comhem.com med era tittarfrågor, ska vi ge svar på dem nästa gång. Ha det gott så länge. Hej. Men jag, alltså man ska ha en förarlös bil. Kan den flyga också?